Hej och välkommen till Teknik-TV. I det här avsnittet ska jag visa hur man kan skapa ett installationsmedia för Windows på ett USB-minne utan att använda några tredjepartsverktyg. Microsoft tillhandahåller ett verktyg som du kan ladda ner och använda, men varför gör det när du redan har allt du behöver? Ett USB-minne och en installationsskiva eller skivavbild för Windows. Först ska vi skapa en partition som är primär och aktiv på USB-minnet med verktyget Diskpart. I Diskpart måste vi välja att vi vill arbeta med USB-minnet. För att göra det måste vi ta reda på vilket disknummer USB-minnet har. Skriv list disk för att se information om alla diskar. I det här exemplet ser vi disk 0 och disk 8 och det är USB-minnet som är disk 8. Du måste vara helt säker på att du väljer rätt nummer, annars kommer du att radera innehållet på fel disk. Med minsta tvivel bör du absolut inte fortsätta. Om du är osäker på vilket disknummer du ska välja kan du göra en listning när USB-minnet är urkopplat och en listning när USB-minnet är inkopplat. Välj USB-minnet genom att skriva select disk och rätt nummer. Radera alla befintliga partitioner som finns på USB-minnet. Skapa en ny partition som är primär. Välj att partitionen ska vara aktiv. Nu har vi skapat en primär aktiv partition på USB-minnet. I nästa steg ska vi formatera partitionen. Det går att använda Diskpart för att formatera, men vi använder utforskaren istället. Avsluta Diskpart och starta utforskaren. Högerklicka på USB-minnet och välj formatera. Se till att filsystemet FAT32 är valt och klicka på start. Läs varningen och gå endast vidare om du är helt säker på att du har valt rätt disk. När formateringen är klar behöver vi bara kopiera filerna från installationsskivan till USB-minnet. Gå in på installationsskivan och kopiera allt innehåll. Högerklicka på USB-minnet och välj klistra in. När filerna är på plats är USB-minnet klart för att användas. Om du har en ISO-fil kan du kopiera filerna direkt från den genom att montera ISO-filen. Om du har använt Microsofts verktyg så märker du säkert att den här metoden är mycket snabbare, eftersom vi inte behöver vänta på att installationsfilerna ska laddas ner varje gång vi skapar ett installationsmedia. Jag hoppas att du har haft nytta av det här. Tack för att du hänger med. Teknik-TV finns i sociala medier. Besök oss på teknik.tv.